Välkommen.
Ja. Jag bor där. Vill du se? Jag ska bo där. Ja, fast inte officiellt. Inofficiellt bor jag. Det är mina ateljéer. Jag har bott här inne. I det rummet. Men jag vill gå dit efter att vi ska ha plats för utredning. Sen blir det utredningsjobbar här inne. Jo, då är jag här idag. Ja, det är det. Och sen annars jobbar jag helt ut. Ska du sätta på ny musik? Ja, det är rätt skönt. Okej. Jag vet vad han är specialist på att inte ha problem. Han är ju skolan och sånt där. Helt rätt under. Han är här som står i klart. Ja, det är det. Ja, jag gör det. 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 Jag Vi ska köra.